Hörru du, ska vi leka med telefonen? Ja, hörru, bara snurra på den här, va? Ja, så brukar man göra. Så. Det står siffror här, står noll där, va? Ja. 1, 2, 3, 4. Nu ska jag också göra sådär. Men du grodan, ska man inte lyfta på den där grejen där? Jo, annars hör man ju inte. Då kan man inte prata. Du, lyssna, det tutar! Hallå? Det tutar? Hallå? Hallå, tutan? Är det någon som sitter och tutar hela tiden? Nej. Varför gör han det? Jag vet inte. Du, vi ser om vi slår en siffra om det försvinner. Ja, nu är det slut, hörru. Det är ingen som svarar. Jag slog ner det här. Ja, nu vill jag slå, hörru. Nu vill jag, hörru. Du har slagit så många. Är någon som svarar? Nej, inte ännu. Hallå? Hallå, va? Hallå? Va? Det är någon där. Är det någon där? Vem är det? Hallå? Hallå? Hör du någon där? Får jag höra? Hallå? Är du där? Ja. Nej, det är en där. Du, är du pojke eller flicka, hörru? Flicka. Flicka? Hur gammal är du då? Jag tror att jag snart ska... Jag heter fylla år. Du, det blir födelsedagskalas. Ska vi komma på födelsedagskalas? Har du födelsedagskalas nu? Nej. Har du någon tårta? Fråga dig. Fråga själv, jag behöver inte fråga allting. Har du någon tårta, hörru? Nej, inte idag. När har du den då? Vet inte. Du, nu måste vi sluta så, för nu kommer Anita. Men vi får gör inte... ni? Men vad gör ni? Vadå? Men sitter här och väntar på dig. Bara för att jag har ställt in en telefon här inne i skolsalen idag så håller ni på och leker med den. Och vet du vad? Nej, vadå? Det är någon som svarar i den. Har ni slagit ett nummer? Vem ringde ni till då? Vet vi inte. Nej, men ni kunde ha kommit precis vart som helst. Ja, det kanske vi kom. Det var nog vart som helst, hur det lät så. Har jag aldrig talat om för er att man inte får leka med telefonen? Men vi har inte tid att leka med den nu. Vi har inte tid med någonting för vi ska gå på födelsedagskalas. Nej, inte nu. Vi ska ha lektion idag. Det sa den där rösten i telefonluren. Vi blev bjudna på leksakskalas. Ja, men var bor hon då? Hon bor i telefon. Nej, man kan inte bo i telefonen. Vi kan krypa där genom sladden. Nej, det går inte. Tog ni inte reda på hennes adress och vad hon hette? Kan man prata med flera i telefon då? Men hur menar du då? Är det inte bara en som man kan ringa till? Man ringer en i taget, men man kan prata med hela världen i telefon. Kan man? Ja, kan man göra. Världen? Men det kan bli väldigt dyrt det. Är det därför du har sagt att vi inte får leka med telefon då? Naturligtvis. Det är ingen leksak alls. Utan den behöver man när det är något viktigt. När man verkligen ska säga någonting som man måste säga. Då ringer man. Men hur ska man svara då? Man ska svara med antingen... Ska man säga hallå? Nej, man ska svara antingen med hela telefonnumret eller med hela namnet. Grodan, vi låtsas att jag ringer till dig. Nu ska vi se hur du svarar. Jaha. Nu slår jag här. 0, 3, 5. Sådär, jag har på min leksakstelefon. Ring! Hallå! Nej, nu sa jag fel. Så var det. Grodan Boll. Hej Grodan Boll, det här är Anita Lindman. Hej Anita Lindman, det här är Grodan Boll. Hur mår du idag? Ja, hur mår jag, Televinken? Du? Ja. Du mår inte så bra för att du hade ont i halsen i morse. Ja, jag mår ganska bra. Jaha. Vad var det du ville? Ja, jag ville bara höra om du kunde svara i telefonen. Är det viktigt det då? Nej, det tycker jag är viktigt idag när vi har lektion. Det är bara övning då. Ja, det är bara övning. Ja, men då ska vi inte prata längre. Nej, det ska vi man inte göra. Man ska inte prata smörja i telefon. Nej, det ska man inte göra. Då lägger vi på. Ja. Hej då, Anita. Hej då, Grodan. Ska ingen ringa till mig då? Då låter vi Grodan ringa upp till Vinke. Får vi se om du lärde någonting av mitt samtal. Jaha, då ringer jag. Brum, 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 brum. Ring! Hallå, det är Televinken som pratar. Har du något viktigt? Annars kan du lägga på. Det är Grodan Boll, du sa inte ditt efternamn. Jag har inget efternamn, ju. Har du inte? Alla vet vem Televinken är. Det finns ingen annan som heter Du kanske heter Tele i förnamn och Vinken i efternamn. Det kanske man gör, hörru. Ja, så då drar man ihop det. Ja, Televinken var det här. Jag ville bara höra om du kunde svara i telefon.
Ja, jag håller ju på att prata för fullt. Ja, men riktigt. Man ska svara med sitt namn och det gjorde du. Ja. Har du något viktigt att prata om då? Viktigt, vi lägger på luren, det är viktigt. Ja, det är viktigt att lägga på luren riktigt, annars så kan ingen annan ringa. Nej, för om man inte lägger på ordentligt, då blir det inte avringt. Nej, då blir det ingen ringt alls. Nej, än. Man ska se till att luren ligger på riktigt ordentligt. Då lägger vi på nu då. Ja, hej då! Hej då!